samarbetet som vi nu har fått till med Göteborg Energi. Alltså grundidén handlar ju om att kombinera små edge datacenters med servrar med små effektiva urbana växthus. Och det handlar ju om att ta tillvara på den spillvärmen som ventileras ut från de här datahallarna. Och det är ju, den är ju så liten skala så att den är väldigt svår att ta tillvara på något annat sätt. Men ställer man ett växthus precis på byggnaden så då är det ganska smal sak att verkligen ta upp den här spillvärmen direkt och använda det till att värma upp växthus för att odla grönsaker. Ja, vi jobbar ju med det här projektet när det kommer till affärsplaner och hur man ska tänka där. Vi ser väl på två alternativ, både det rent kommersiella där man fokuserar helt och hållet på en liksom, grönsaksproduktion på en sån här plats. Men även hur man kan se det som en framtida skolträdgård för utbildningssektorn och hur en privat aktör kan använda det som konferenslokal. Eller, ja, det handlar mycket om att sätta platsen som den här finns på också. Så den är ju en möjlighet för en plats som folk kanske inte går till annars att faktiskt börja gå till.